Dialogen är det ljuset för samhället. Och vår vision att sprida initiativet i olika kommuner. Nyhetscafé är ett initiativ för alla. Förening eller de andra kulturer. Det här som jag med slöja och frågan är det plötsligt. Så det är liksom att... Ni vet, detta projekt alltså. Det är klart att man finns. Personer då som... I system att ta in praktikanter. You know, ad hoc, like this are like... Småföretag. Exilerna. Han får mig att översätta. För att... Själva lyssna på nyheter. وصلت مع القضية بس دائما بتتيت وكلتور وصمت في السوشيال كونتاكت السوشيال كونتاكت هي ايه نوع من هاي